says to us that it's hot. Look good. Quite some food, bro. Haven't eaten in 2 days. See, bros. Yeah. This is the car to get into. We're in quite some good light. See my abs, my serratus. Nu är det dags att du ska lyfta upp honom. Men då tror jag det är det. Det ser ut som en idiot. Det är spännande, det blir fel.